Och har precis delat ut pris eller blommor till Rickard N. Skoglund som körde Raya Night till seger. Grattis! Tack, tack. Fuxlopp, vad gillar du fuxar till att börja med? Ja, men det är lite kul att hästar kan ha lite olika färger och de utmärker sig ju verkligen. Så att det är lite kul att de har ett eget lopp en sån här fin tävlingsdag. Hur utmärker sig Raya Night skulle du säga? Ja, men en fin häst. Han är lite varm och sådär så att han... Han är lite på tårna, men han är både stark och snabb och bra inställning. Och jag tycker att han var mycket lugnare i ledningen nu också än vad var senast. Ja, hur kändes det under vägens gång? Men det var bra. Vi kom ju till ledningen väldigt enkelt. Vi kunde ju glida dit till första kurvan. Där. Och sen ville vi inte hålla för dåligt tempo heller, utan det var 12,5 första fem. Och sen kunde jag fuska bort lite grann i några 100 meter. Men sen drog vi på igen varvet kvar för att inte ge de här som stod massa tillägg allt för lätt att komma kapp. Gratulerar, bra jobbat. Tack, tack.